Och det har kommit in jättemånga önskningar om en och samma låt. Kan ni gissa vilka? Justin Timberlake. Ja! Ja! Det är den omåttligt populära Can't Stop the Feeling med Justin Timberlake. Så det är klart att vi ska lyssna på den, eller hur? Ja, ja, sätt på honom. Här får du den. Mix Megapol. God morgon! I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally.